Det är sommartal på Frihetsnytt och dagens talare är den före detta polisen Conny Andersson som numera har sadlat om till författare och opinionsbildare. Men innan vi går över till själva talet så vill jag uppmana dig som uppskattar det arbete vi gör att gå in på frihetsnytt.se och teckna en prenumeration. Det är ert stöd som gör det möjligt för oss att kunna fortsätta bedriva vårt arbete. Och nu över till Conny. Jag och Erik rullar in i skogsområdet med vår polisbil på jakt efter gärningsmannen. Vi kör på en gångväg när mina sinnen säger ”stopp”. Jag hoppar ut ur bilen och säger till Erik att ta observationsplats ett par hundra meter norrut. Han kör iväg och jag blir ensam kvar i skogen. Min erfarenhet säger mig ”stå still, tyst”. Mitt huvud vrider sig intuitivt mot höger, ned mot marken som om min kropp blir en spårhund som hjälper mig att jaga den flyende. Jag ser i jorden och på gräset ett par spår som visar en kroppsrörelse som är lite snabbare än gång men långsammare än jogging. Något i mig vaknar till liv och känslan är att detta spår är intressant. Jag följer spåren längs med en stig i skogen och ser hur spåren går in i brännässlor och små taggbuskar. Det får mig att misstänka att jag följer en stressad person, kanske gärningsmannen. Kort därefter ser jag två byggarbetare mellan träden på ett höghus 200 meter snett fram till vänster om mig, vänder sig oroligt och tittar i riktning mot vart jag är på väg. Deras rörelse kan vara en koncentrisk ring, ett spår av den stressade gärningsmannen. Spår är relationer och indiansk spårkonst är uppmärksam på att spår rör sig som ringar på vatten. Spår influerar och smittar omgivningen med sin rörelse. Jag fortsätter att följa fotspåren och jag kommer fram till en tätbeväxt del i skogen som består av högt gräs, vass, täta buskar. Jag ser inte mer än några decimeter in i det täta området. Men jag ser att spåren fortsätter rakt in i buskaget. Spåren visar på en forcering in i vegetationen. Då dyker en hund upp på min högersida och bakom i koppel går en polishundförare. Det står där som på beställning. Jag säger till hundföraren ”Jag följer spår av en misstänkt gärningsman in i buskaget” och ber att han ”söker med hunden på det senaste bekräftade fotspåret jag följt”. Hundföraren tittar skeptiskt på mig som jag berättat om ett ufo eller liknande. Hunden kastar sig glatt in i buskaget och studsar runt några varv innan hunden kommer tillbaka till oss. Utan att säga något går hundföraren med sin hund iväg. Okej, okay. nu är jag ensam igen, tänker jag fortsätter att lita på spåren. Följer jag spåren in i det täta buskaget riskerar jag att gå in i ett bakhåll. Jag väljer att söka runt buskaget för att hitta ett utspår. Sakta, tyst, decimeter för decimeter rör jag mig framåt för att se men inte synas. Varje decimeter jag förflyttar mig upptäcker jag nya osökta områden att observera som gömt sig mellan träd, grenar och löv. När jag kommer halvvägs runt buskaget stannar min kropp och jag blir orörlig. Jag vet sedan tidigare att min kropp och mitt undermedvetande då talar till mig och då är det tid att lyssna i stillhet. Minuterna går och Jag observerar att min kropp vrider sig något till höger. Riktning klockan ett. Det vill säga något till höger om rakt fram. Där står ett tiotal mindre träd tätt sammanvuxna. Uppskattningsvis 10-15 år gamla. Med stort täckande lövverk. Jag står helt stilla. Tyst, ensam och i djup avslappnad observation. Min uppmärksamhet är på några av trädens stammar och det är något som sticker ut. Efter en stund ser jag en arm av en svart jacka med vita revärer. Gärningsmannen! Jag drar mitt vapen tyst och till min fördel har jag redan gjort en mantelrörelse när jag gick på passet. Med en kula i loppen i mitt nya vapen, en stålmantlad tung SIG Sauer-P 26 med 15 hollow Point patron i magasinet, rör jag mig i tystnad och avslappning. Med myrsteg på tå närmar jag mig den misstänkta gärningsmannen som står lågt böjd mellan trädstammarna. När jag är ett par decimeter ifrån hans öra viskar jag. Du är gripen, lägg dig ner. Mannen blir överraskad och lägger sig omedelbart ner. Jag talar lugnt och vänder till honom när jag lägger handfängsel på honom. Han frågar upphetsat Hur hittar du mig? Jag sa Jag följer dina spår. Han sa Nej, jag gick på stigen. Jag nickade och sa Precis. Hej, jag heter Conny Andersson och jag har just läst ur min bok En svensk indian som är en självbiografisk berättelse om min väg till sanningen. Jag ska sommarprata om indiansk spårning. Hur den förändrade mitt liv och vad den har skapat för mig och varför jag har hängivit mig åt spårkonsten i 20 år. Jag är 57 år. Tredje generationen Söderkis bor i Sigtuna, gift med Maja och driver mitt utbildningsföretag sedan 2010. Min stora passion är att söka sanningen och det har jag gjort sedan jag var fyra år gammal. När Gud kom till mig och sa Du lever i en värld av slaveri och lögner. Han sa Din uppgift är att göra dig fri och avslöja lögnen och finna sanningen. Varför är då sanningen så viktig? Jo, med sanningen blir jag fri. Med sanningen kan jag vara mig själv. Vara autentisk och genuin. Utan masker och kompromiss. Det är att följa mitt hjärta och leva i kärlek. Med sanningen kan jag välja rätt. Under min tid när jag jobbade som polis kallades jag för indianen. Om du ringde till polisens växel och frågade efter indianen kopplades samtalet till mig. Min specialisering som spårare är en Apache-indiansk kunskap som jag lärt mig i USA. Men det hände inte över en dag. Det tog lång tid innan jag kunde gå från spårningens teori till praktiska förståelse och tillämpning. Att spåra platser efter människor och djur och sedan undervisa. När spårkoden hade blivit avslöjad för mig såg jag världen på ett annat sätt. Jag såg mening och jag såg sammanhang. Jag kunde förstå vad som hänt i spårens ärliga uttryck. Men det svåraste var att lita på spåren och på så sätt överlämna mig till att lyssna. Den filosofiska och praktiska delen omfattas av att förstå att alla gör spår och allt är spår. Därför är också allt spårbart. Med den insikten och övertygelsen skapas en oerhört stor drivkraft och längtan efter att veta. Men mitt behov är inte svaret. Då det är utanför min kontroll. Jag kanske inte kommer att få veta svaret. Därför är jag endast trogen till frågor som jag själv kan styra och kontrollera. Därför blir svaret inte viktigt utan kan bli en positiv bieffekt. Det som är viktigt är processen genom spåren då jag skapar en relation mellan mig och spåren och sanningen i världen. Det är där frågorna styr mina sinnen som ett sikte. Med alla mina sinnen observerar jag med mina ögon, öron, näsa, smak, beröring och intuition. Mina sinnen är källan för spårens intryck i mig. Intryck som blir insikt. Primärt spårar jag intuitivt med det jag kallar för känsla av närvaro. Och sekundärt bekräftar och utesluter jag den känslan med mina fem yttre sinnen. En helig spårande princip är att aldrig anta, bara veta genom observation. Ordet observation kommer av latin ob, framför, och servare, vakta Alltså vakta framför dig. Och vakta fick jag göra morgonen den 23 september 2009. Då den stulna helikoptern hittades i Skavlöten i Täby. Efter en hel natts polisjakt efter helikopterronarna. Händelsen kom att kallas för helikopterrånet. Jag och min kollega åker ut och tar över ansvaret att vakta den stulna helikoptern av trötta kollegor som jobbat hela natten. Avspärrningsområdet är stort och uppgiften passiv. Men jag som professionell spårare söker aktivt av längs avspärrningsbandet i skogen. Efter cirka 50-tal meter finner jag fotspår i löv och mossa som visar att någon gått in i det avspärrade området. Frågan kommer i mig. Vem är det? Är det en kollega spår eller en gärningsman? Principen i taktisk spårning är att aldrig anta. Endast veta genom att bekräfta och utesluta med undersökning. Jag står stilla, ensam i skogen, medveten om att rånarna kan vara kvar. Min kollega Mats har en annan del av avspärringen och jag tar beslutet att undersöka och följa spåren in i avspärrningsområdet. Sakta, tyst och medvetet spårar jag fotspår efter fotspår. Stannar i omgångar för att lyssna och känna omgivningen. Vad säger fåglarna? Några varningar. Jag spårar ett 50-tal meter genom skogen Runt träd, buskar och större stenar. Min kropp stannar intuitivt. Något sticker ut under grenarna på en större gran. Avståndet mellan mig och granen är cirka 40 meter. Tyst och stilla observerar jag nu hur granens grenar rör sig. Där sitter tre män gömda. De spanar mot helikoptern och det är endast 100 meter ifrån den. Männen har ryggarna emot mig och de har inte sett mig. De är helt upptagna med sin spaning. Jag beslutar mig för att smyga upp nära dem för att höra vad de säger och gör. Mina korta, långsamma, tysta steg fram till den blev en total överraskning för dem. Där jag sätter min näsa en decimeter bakom nacken på en av männen. När mannen vänder sig om blir han chockad när han upptäcker mig näsa mot näsa. Jag tar initiativet direkt med ordet ”Hej, vad gör ni?” med vändig, mjuk, lugn stämma. Han lyfter upp en stor varderad mikrofon med siffran 4 på och säger upphetsat och igenkännande ”Det är du! Det är du som är spåraren!” Jag ler och bekräftar det och säger ”Ni befinner er på ett avspärrat område. Det är både olagligt och farligt farligt för att gärningsmännen kan finnas kvar och att helikoptern kan vara apterad med sprängladdning. Männen kommer från TV4 vill gärna intervjua mig innan det avvisas. Jag bjuder dem på en kort intervju under granen och därefter lämnar de platsen. Mina kollegor kriminaltekniker som nu utför en brottsplatsundersökning på helikoptern ser att jag har spårat upp det gömda. Det ropar på mig och frågar om jag kan spåra från helikoptern och hitta rånarna. På platsen kring helikoptern finns nu tusentals fotspår från polispersonal blandade med rånarnas spår. För att utreda i denna soppa markerar jag en fyrkant runt helikoptern. Fyrkanten på cirka 30x30 30 meter blir min referens för de spår på platsen. Jag använder mig av fyrkantens fyra linjer för att utesluta och bekräfta om spår passerar utöver linjerna. Jag finner på den östra linjen utspår. Jag spårar och dokumenterar spåren österut och i ett av de färska spåren finner jag ett par glasögon. Det förvånar mig att en helikopterpilot skulle ha glasögon. Mats säkra glasögonen med en liten kriminalteknisk papperspåse för bevisföring. Vi spårar vidare österut och avslutar vid en större gångväg. Spårningen avrapporterades med skiss, kartblad och prememoria. Åklagaren i ärendet uppskattade vår spårningsrapport och begärde en personlig visning vilket han fick. Han bekräftade sedan att öster om helikopterns fyndplats, i spårens riktning, fanns en glasögonbärande helikopterpilot på film från en övervakningskamera på McDonalds i hägnäs. En pilot som just flugit denna helikopter under sin utbildning. Spårningen ledde mig till ett uppdrag i Afrika och Zimbabwe där Park Rangers skyddar noshörningar mot tjuvjakt. Där bestod dagarna av långa fotpatrulleringar, spårning, säkerhetsrutiner med stora djur och åtgärder mot tjuvjakt. Ett vanligt redskap tjuvjägarna använde var snaror av metall som gav stora skador och mycket lidande för djuren. Jag trivdes mycket bra med de afrikanska rangers. Speciellt med John, 63 år, pensionerad park ranger. Han var den mest erfarna tracken av rangers. En mycket ödmjuk, sympatisk, social, rolig, omtänksam och nyfiken människa som ofta tog upp sitt anteckningsblock och skrev ned slutsatser från våra goda samtal. Omtänksamt kokade han kaffe till mig på öppen eld i tältlägret då han såg att jag gillade mitt morgonkaffe. Vid ett tillfälle på våra långa patruller stannade han plötsligt, lutade sig mot mig och sa “Kudu” som är en afrikansk hjort. Jag tittade mot det håll han tittade, men jag såg ingen Kudu. Jag sa “No, I don’t see it”. Han sa “Där”. Han pekade på samma ställe jag tittade. “No, I don’t see it”, svarade jag. Då sa han there on the mountain”. Jag blev förbluffad över hans skarpa syn och jag tittade igen mot berget på uppskattningsvis en kilometers avstånd. Jo, med lite hjälp från John såg jag Kudun. Efter ett antal patrulldagar, utbildningsdagar, hade vi en slutövning där två rangers skulle ta sig in i reservatet bland de stora vilda djuren och agera tjuvjägare. De skulle ta sig in från okänd plats och ta sig fram till nosöringarna som befanns i centrum av reservatet och där sätta en flagga. Vi var uppdelade i bilpatrull A och B samt en fotpatrull. Jag satt i bilpatrull A. Fotpatrullen med spårexperterna ropar över radion att de funnit färska fotspår i södra delen av reservatet. Nu är övningen igång och vi ställer vår bilpatrull en kilometer framför de misstänkta tjuvjägarna och vi hoppas fånga dem när de kommer mot oss. Vägen vi kör på består av rödaktig sand, jord, perfekt, för fotspår ska fastna när de jagar passerar över den. Vi kör fram och tillbaka på vägen utan att finna nya korsande fotspår. Jag föreslår då att vi parkerar bilen och lyssnar. Naturen hörs mycket stark när bilmotorn är avstängd och jaktstressen får lägga sig. Jag står på flaket, på jeepen, lyssnar och känner in med känsla av närvaro. Efter en stund stillhet, uppskattningsvis 20 minuter, hör jag tystnaden. En plötslig tystnad som rör sig genom naturen. Jag vänder mig till chefen och säger i hear the silence. Chefen tittar förvånat på mig och jag förklarar att tystnaden skapas av djuren när större rovdjur eller människor rör sig genom naturen. Tystnaden är ett försvar, en kommunikation, en varning. Chefen förstår nu och bilen startas och snart är vi på gång att bekräfta eller utesluta om någon passerat över den röda sandvägen. Bingo! Vi hinner inte köra mer än hundratals meter innan vi ser de nya fotspåren som korsat vägen. Det här visar att lyssna i stillhet är en effektiv spårningsmetod. De indianska spårarna kallades för scouts i Amerika då de ofta sågs stå stilla och lyssna. Scout kommer av det franska ordet écouter, att lyssna. Övningen var avslutningen på två veckors patrulltjänst för att skydda Afrikas vilda djur och spåningen är ett viktigt verktyg för Rangers. Efter jag varit anställd av försvaret i fallet Lisa Holm 2015 var jag skakad, bedrövad och arg över polisutredningens brister och mörkeläggning. Det gjorde att jag ville bli bättre på att söka sanningen och avslöja lögnen. Jag tänkte att jag kunde ta ett välkänt fall att öva på. Min tanke kom att hamna på terrorgärningen 9-11 2001 i New York då flygkapare flög in i två enorma skyskrapor. Jag ville bevisa att händelsen var sann som den presenterades. Oj, vad fel jag hade! Efter tio minuter av studier och fallet genom filmer, intervjuer och vittnen var det uppenbart att den offentliga beskrivningen var en lögn. Videofilmer på Youtube visar ett pixlat animerat passagerarflyg smälta in i stål och Betonghuset. Det är en omöjlighet. Inte ens vatten skulle släppa igenom ett så stort plan på detta sätt. Flera detaljer av kraschen. Flyghopparens pass låg oskadad på gatan nedanför huset. En flygmotor låg trasig på gatan och ett antagande var att det var det aktuella passagerflygets motor. Aldrig anta. Fel motor. Den motorn tillhörde en Boeing 747 och inte ett modernare Boeing 757 som var aktuellt i fallet. Brandmännen på plats vittnade om många explosioner i huset och videofilmer bevisar även när de tre husen kollapsar. Syns tydliga explosioner som vid en kontrollerad explosion vid rivning. Alla tre husen faller fritt fall ned och det är endast möjligt när alla bärande pelare i husen kollapsar samtidigt. Fallet 9-11 är en enorm vilseledning, djävulens verk och det kan endast lura en omedveten och spårfattig befolkning. I Bibeln, Andra korinterbrevet 4.4 står det den här världens gud, det vill det säga djävulen, har förblindat det otroendes sinnen. Efter att jag spårat, studerat och mött onskan under många år fick jag plötsligt insikt en dag 2019 att demoner finns på riktigt och starkt påverkar våra liv. Jag kunde känna igen den demoniska manifestation hos människor vid pastor Bob Larssons exorcism på Youtube. Från många av mina polisingripanden på våldsamma personer. Det gjorde att jag nu kunde även spåra det osynliga och demoner. Jesus drev ut demoner ur många människor under sin tid och i det nya testamentet är fullt med exorcism. Jesus frälste människor, vilket betyder att rädda och befria. Men från vad? Jo, demoner, ondska. I Bibeln 1 Johannes 5.19 står det Vi vet att vi är av Gud och att hela världen är i den Ondes våld. Samtidigt under denna tid fick jag kontakt med flera likasinniga Amerikanska kristna sanningssökare. De var frimodiga, frispråkiga och älskade sanningen och friheten. Wow! tänkte jag. Det är som alltså mig! Och jag förstod att jag nu är kristen. Det ledde mig till att börja läsa Bibeln för första gången i mitt liv. Jag blev så förvånad över hur bibeln bekräftade så mycket jag själv hade erfarit i mitt liv. Det var uppenbart för mig att bibeln var sann. Den är sanningens väg. Bitarna i mitt liv föll på plats och bibeln beskriver tydligt onskan, djävulen, som vårt stora problem och hur djävulen har satt människor i slaveri genom synder. Då talade Gud Jesus till mig och sa Du måste berätta för människor om demoner. Jag tvekade direkt och sa till Gud att folk kommer tro att jag är galen. Men jag visste att jag måste lyda och hjälpa människor att bli fria. Som Jesus sa Ni ska lära känna sanningen och sanningen ska göra er fria. Johannes 8.32 sedan 2019 har jag hjälpt människor att bli fria från demoner i Jesu Kristi namn. Reflektion Att veta är att medvetet förstå vad jag kan observera. I den mycket populära boken Born to Run tas uthållighetsjakten upp tillsammans med spåningen som en urgammal kunskap. Men boken går längre och gör anspråk på att spåningen är mänsklighetens äldsta vetenskap. Vad är då vetenskap? Veten, skap, kommer av att veta på latin vidi som betyder att se. Den som ser vet. Den som inte ser vet inte. Enkelt. Att veta skapar medvetenhet, en relation mellan dig och världen du observerar. Ja, spår är sanningens uttryck för relationer i den pågående, eviga rörelsen som påverkar och influerar som ringar på vattnet. Så, vad är mina spår? Är det min aktion? Eller är det en reaktion på något spår? Vad är vad? Spårningen visar för dig en tydlig gränsdragning mellan dig och världen. Det gör dig identifierbar. För dig själv och andra. Dina gränser blir tydligare och världen kan läsa dig mer sann. Så att din karaktär stärks. Det är bara en sann människa som kan följa sitt unika livsöde givet av Gud, vår skapare.